in a fart. Tjena och välkommen till veckans klipp. Jag säger veckans klipp för att den här veckan är det midnattssolsrallyt. Och det är inte jätteofta det händer något roligt här i Vimmerby-trakten, men vi var nyss på Norrhultsträckan, men den blev struken på grund av en stor olycka. Jag vet inte riktigt hur det har gått och vad som har hänt, men det är en olycka i alla fall. Och i onsdags var jag filmade på stadsträckan i Vimmerby. Det är typ en publiksträcka kan man väl säga, och mest visa upp bilarna typ, men här kommer det. Motorn där. Jo. Ja, han är ju inte igång. Det var så. Han dog.
fan. Ja, men stäng av, eller brinner han? Ja, lite synd för han där som rasade motorn, men en B20 bit de här på en kväll, så det, han kör nog idag igen. Ja, och vi har bestämt ödet för 245-man. Vi har börjat plocka ner han i delar och sälja han i delar, för att det känns inte som att någon vill betala något vettigt för han, även att det inte är något större fel på han. Och vi har redan sålt grejer för mer än vad folk ville betala för bilen, så att det känns väldigt bra. Och det är lite synd på bilen, för det var ingen dålig bil direkt, det var liksom bara en lamell, och fronten är inte jättesned utan bara typ några millimeter, men det tyckte ju folk var jättefarligt, så 240 är mer eller mindre död, för motor, växellåda, framvagn och bakvagn är taget på nu, och mer ska bort. Det ska liksom bli en helt tom kaross. Det kommer inte finnas en pinal kvar på bilen, och sen ska vi bara skrota den eller skänka bort karossen eller någonting. Det beror på vad folk, om någon vill ha den ens. Är det någon som behöver några delar, bara hör av er. Men jag tycker vi kör ett litet minne av 240. För den är trots allt värd att hedras, för det var Henkes första bil och han hade jävligt kul i den, och han kommer alltid komma ihåg den här bilen. Så det kör vi här. Hyfsat gött, men allting har ju sin ände, så nu kör vi lite rally, tycker jag. Om Henke vill ha den. Jaha. Ja, skyll på din bror. Och han får ställa in i kylskåpet. Och jag sa så här, tänk om din bror vill ha den. Thank you.
om! Ja. Lite middag. Nu är det Hammarsjönsträckan som gäller eftersom Norrhultsträckan blev struken på grund av olyckan, men här har vi en bra plats där på en raksträcka har jag valt att vi ska sätta oss, för jag gillar när det går fort. Och vi sitter hyfsat nära vägen så vi får känna trycket lite. Men jag har tänkt att vi skippar de där röget så lär till klasserna där de ser sakta, för de har jag redan filmat och nu tar vi bara... Det börjar med historic rally och sen går det framåt. Så.
när man ska hitta Koffe, men man hittar hans bil istället. Ja, vi fortsätter att gå så får vi se om vi hittar honom. Ja, jag har gått lite varmt i drivaxeln. Åh jävlar! Snyggt! Inte ens slidigt som den har svetsat sig själv. Fan vad gött. Vadå, är det inte så det ska gå? Jo. Det är när man kör lamelldiff och 220 i häst. Precis. Det var här åt som en skog då. Ja, det var den här. Koffe mekaniker. Jonas Freid som kartläsare. Jonas Freid som kartläsare. Mm. Jag älskar varje mil. Jag tror de har något problem. Det är oklart. Ja, för några videor sen pratade jag om min epa och sa att den skulle besiktas och jag gjorde ju ordning den för besiktning. Men vi har ju inte nämnt någonting om det efter, så ni kanske undrar egentligen hur det gick med det. Om det gick igenom eller inte. Jag kan berätta att det gick igenom med blanka papper. Nu är det lite småfix kvar. Sen ska jag sälja den, så det är bara att komma och köra för den sen om ni är intresserade av en epa som har varit i Vimmerby Strögers. Men ja, nu ska vi väl typ avsluta för vi skulle åka hem, så tjena hej!